Vi ska börja med uppgifterna nu. 2303 för matte 2b, matte 2bc, vux och sen matte 2a, 2403. Och matte 2c, exakt likadant, 2303. Avgör om grafen har en maximi eller minimipunkt. Hur vet vi det? Ni kan bara titta på dem. X upphöjt till 2. Om den är bredvid är positiv, då har vi minimi. Om det är negativ, har vi maximi. Okay? Så har vi positiv där, då är det minimi. Negativ där, och det är maximi. Negativ där igen, då är det maximi. Och då har vi positiv där, då är det minimi. Jag skulle visa hur det ser ut om vi ska göra en graf på dem. Okay, så jag visa här. Så får ni min skärm där. Det är min miniräknare skärm. Ska vi titta, göra lite större till och med. Okej. Okay. Ja, det jag kan göra större. Exit. Om jag sätter in 3x plus 9 x upphöjt till 2 som ni ser nu. Och sen draw f6. Ser ni att det ser ut så? Minimi, därför att det är positiv i b. Exit igen. Vi har negativ 2x upphöjt till 2 plus 3x minus 1. Och vi förväntar oss att vi har maximi, därför att det är negativ. Draw f6. Och ser ni där? Vi kan gå kanske. Ser ni där att det är maximi, därför att det är negativ. Det tredje är negativ igen. Minus x upphöjt till 2. Då förväntar vi maximi fortfarande, som ni ser där nu. Så. Förväntar vi så. Och det är det förväntar vi att det ska vara minimi, därför det är positiv. Ska jag titta. X upphöjt till 2 plus 12x. Oj. X upphöjt till 2 plus 12x. Så det är zoom, auto. Hoppas att vi får. Där har vi fått. Det var för stort. Det är inte så lätt att se. Zoom. In. Zoom. In. Aha. Gör jag ännu större. Zoom out ska det vara. Zoom out igen. Zoom. Zoom out igen. Nu kanske ni ser. Reser. Där ser det så. Det är fortfarande minimi. Därför är det positiv där. Och det är negativ 12 och 0 är det. Det är därför att det är jättestor. Det blev jättestor.